Sabes que eres mi bendición, mi sangre, mi canta, mi respiración. Killar, återigen är ni nominerade i en massa kategorier. Hur känns det? Vi är jätteglada. Vi pratade med vår författare Lisa idag. Alltså det är svårare att göra en säsong två. Så det här väger liksom lite extra tungt. Nu är ni också motståndare i en kategori. Hur känns det? Ja, det är kul. Ja, må bästa man vinna. Lycka till. Ingen rivalitet. Nej, vinner han, vinner han. Underbart. Jättesnygg outfit idag. Vad har ni på er? H&M har jag på mig. H&M. Wow. Oj, kolla på oss. Marie Nilsdotters smycken. Marie Nilsdotter. Fantastiskt. Vi synkade. Men black and white. Samsö också. Ja. Älskare. Och ett par akneskor. Helt fantastiskt. Ja. Tack så mycket. Ja, vi har karterat. Ja. Tack. Hej, hur mår ni? Bra, hur mår du? Men jag mår superbra, kul att se er. Detsamma. Vad är förväntningarna inför ikväll? Skyhöga. Skyhöga, aldrig varit högre. Vi hoppas på att det ska bli en skitrolig gala och vi vill bara ha kul. Ja. Och ni är nominerade i flera kategorier. Hur känns det? Det är nära, alltså, vi är superglada. Så vi får se hur det går liksom. Men alltså, det här är galornas gala liksom. Det är så jävla festligt här. Förlåt, nu svor jag. Men vi är bara glada. Alltså, man har ju bara kul så fort man kommer hit liksom. Håller med. Men outfits kan ju vara viktiga en sån här kväll. Berätta, ja. vad har ni på er ikväll? Nu kommer det här låta lite repetitivt. Men jag har H&M, Maria Nilsdotter, en Cartier. Samsa. Och sen har jag akneskor. Men inte samma? Ja, ja. Det bara hände liksom. Men ändå väldigt olika. Ja. Vilket är väldigt nice. Det är black and white här, jag gillar det. Ja, exakt. Det är coola ju. Makes sense. Inte för att jag är, black. Ja. Ändå hårt färg typ. Ja. Sure. Men det här är ju kärleksgalan får man ändå säga. Ja. Hur får man er på fall? Vad sa du? Hur får man er på fall? Det gör man inte. Det går inte. Svår! Ja, det är lite svårt. Nej, jag tror att... Bjud på en drink. Snälla. Jag skojar. Nej men, det måste finnas något. Ja, det går liksom inte att sätta ord på det här. Ja, det går inte att sätta ord på det här. Det är bara, liksom, det är bara en känsla. Wow! Yeah! Nice! Ja, men gud vad härligt. Och konstigaste dejten ni varit på? Oj! Ja, väldigt konstig. Centralstationen. Centralstationen? Ja, men dejten var inte där, men vi träffades upp där. Nej. Den personen luktade inte så jättegott. Ah, okej, okay, ja. Jag har gått på ganska många så här promenaddejter. Du vet vad jag menar? Du vet, man bara går runt. Det är egentligen så konstigt koncept tycker jag. Men är inte det lite bra ändå? Man behöver inte sitta varandra i ögonen. Nej men alltså, det är man. Bra poäng. Alltså jo, absolut. Men det är så här, jag kan tycka att det är mysigare att typ käka middag eller gå på bio eller något så här. Grejen är bara att jag gillar bio, men middag kan jag inte. För att om jag ska liksom ha en dejt med någon, jag kan inte byta äta. Alltså jag kan inte byta äta. Det går inte ner. Helt konstigt. Ja. Okej, men Young Warriors säsong 3, vad kan ni berätta om det? Vi kommer att börja filma innan årsskiftet. När den ska släppas vet vi inte. Den kommer komma på Netflix. Den kommer vara väldigt bra. Ja, vi kommer vara med. Det är bra. Vi kommer göra så gott vi kan till att få det att bli så bra som möjligt. Ja, och det kommer vara ett vackert avslut på den här berättelsen.
Superkul. Och har ni... Förhoppningsvis. Det ska det bli. Den kan vara hjärtskärande, man vet aldrig. Har ni sett alla fansen här ute? Ja, vi är så glada för er. Wow. Ja, men superkul. Ja, shit alltså. Jättekul att få snacka med er. Ha en underbar kväll. Detsamma. Lycka till. Tack. Snälla söta Omar. Rollbesättningen som är transsexuell och till exempel kan köra en grävmaskin. Och det gör det bra att höra av sig till mig. Vinnarna är Young Royals! Mycket för oss. För det är svårt, tycker vi, att komma tillbaka med säsong 2. Säsong 1 gick ganska bra. Vi är väldigt, väldigt tacksamma för det här. Så tack, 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 tack. Hej, vi älskar er. Jag ber verkligen om ursäkt för kärlekstriangeln. Den behövde hända i säsong 2. Men det är också viktigt att
det är okej när man är tonåring att ha en jättestark kärlek till en person och testa runt med lite andra. Det är helt fine. Jättebra. Vi älskar alla så mycket. Tack alla som är med och gör Young Royals. Speciellt alla queers och alla som bidrar med så mycket kärlek och kunskap och stories till det vi gör. Vi älskar er. Det här är världens bästa gäng. Tack. Och tack till alla våra fans. Tack så mycket. Och ni som liksom undrar hur det är på inspelningen av Young Royals, så kan jag säga som har varit där att det är ungefär, ni som vet, ni vet. Ungefär som så en lördag morgon på Just Video, såhär, 45. I tv-succén Tunna blå linjen var de kärleksparet. Det är mycket för oss. För det är svårt, tycker vi, att komma tillbaka med en säsong 2. Säsong 1 gick ganska bra. Vi är väldigt, väldigt tacksamma för det här. Så tack. Hej, vi älskar er ju. Förlåt, jag ber verkligen om ursäkt för kärlekstriangeln. Den behövde hända i säsong 2. Men det är också viktigt att säga att det är okej när man är tonåring att ha en jättestark kärlek. Klappis! Till alla er där ute som är kvar i någonting gammalt. Yes. Det var ja, inte bättre förr. Helt jävla loss. Vinnaren är... Vad är det här? Ay, Dios mio! Estos dos están compitiendo. Okay. Jag är ganska andfådd. Vi fick liksom springa runt efter sista. Och jag fick den här på vägen. Tack. Jag har jobbat med det här i... Eller ja. Jag har hållit på med det här i 15 år nu. Och det är en svår bransch på många sätt. Men det viktiga att komma ihåg är att it takes a village. Man ensam är inte stark. Och det finns ju mängder av människor jag vill tacka, såklart. Vid gissning, det här handlar om Young Royals. Självklart Young Royals-gänget, jag älskar er. Tack snälla. Young Royals-publiken, jag älskar er. Mamma och pappa, jag älskar er. Min hund, jag älskar er. Ja, jag ska sluta. Men tack snälla QX för det här. Tack för de som har röstat. Jag har också sänkt 3 glas vin väldigt snabbt, så att... Och nu vill jag säga att Edvin fyllde 20 år i lördag.
Så, då kör vi direkt.